Hej på er, nu kör jag igen med den här fisheye-kameran för att i min rensarvideo den senaste så undrade jag ifall ni ens tycker om den och det gjorde ni, så att jag är jättetaggad på att filma lite mer videos med den, typ såna här videos där jag rensar, för det är det vi ska göra idag för jag har mycket mer att rensa. Jag måste typ gå igenom hela mitt rum egentligen liksom, så att hoppas att ni ser fram emot det. Jo, jag är också skittaggad på att filma vloggar med den här kameran. Jag ska nu i veckan ner till Karlskrona igen, så att jag tänkte att jag kanske skulle filma någonting. Jag får se hur det faller sig, men jag tar med kameran i alla fall. Jag tänker att vi ska dyka in lite mer i de här Alex 9 drawers, för att jag har alltså typ hälften av båda kvar. Jag har bara tagit de översta lådorna som har varit smink, men det är ju så mycket mer i de här lådorna. Men jag måste gå igenom mer produkter som är längre ner i lådorna, och jag har även typ smycken och sånt att gå igenom. Och sen tänker jag typ att vi ska börja ge oss på lite garderober, för att jag har mycket kläder som ska in, mycket kläder som jag inte använder som ska ut. Kläder från flera år tillbaka som jag bara inte använder längre, som bara hänger och tar plats, och så kan jag inte lägga in nya kläder. Alltså det är så mycket grejer överallt just nu i mitt rum, för jag har massa, som sagt, kläder som ska in i garderoberna. Kläder ska ut i garderoberna. Jag har kläder och sånt på sängen som jag ska ha med mig till Karlskrona. Det är lite rörigt här, men det är väl härligt också att se the reality. Här har vi smycken. Jättemycket smycken. Och jag har ju mer påsar, jag har såna här mindre påsar till sånt här, och jag har stora svarta säckar till kläder och så. Så jag tror det här kommer bli jättebra. Och jag har ju även liksom lådor under sängen som tillhör sängen liksom, så där har jag ju kläder och sånt också. Och jag kommer typ slänga det mesta där, för det är liksom så här gamla, men vad säger man, gamla typ mjukiskläder och sånt. Nu ska vi se vad jag har. Jag har ju både guld och silver här. Ja. Detta är alltså egentligen piercingörhängen som jag använder till pistoler. Jag köpte det på Amazon. För att ha bara som örhängen, för att jag har ju flera hål. Jag vill ta fler. Har lite såna här örhängen. Gamla chokers använder inte jag. Så det kan jag ge bort. Jag har så här gamla, alltså de här halsbanden, det är så kul. För att jag har kvar halsband från typ 2015 och 2014, alltså när jag gick i sexan. Det här är från när jag gick i sexan. Alltså vad är detta? Oj, vad var det? Vad är det här? Nej tack. Oj, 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 oj. Det här, känner ni igen det eller? Alltså det är så gammalt och jag, alltså, wow. Throwback. Det var typ en grej att ha så här stora halsband. Jag hade det i alla fall. Jag vet inte hur stor grej det var egentligen kanske. Det var nog bara jag. Men typ såna här typer av halsband, det var så inne liksom 2014. Kommer ni ihåg de här eller? Alltså det är som en hård grej. Det var ju populärt ett tag. Kolla på det här, alltså ni vet ju hur jag, alltså min absoluta favoritserie är The Vampire Diaries. Så jag köpte liksom det här halsbandet. För att det är liksom ringen, det är Damons ring tror jag, ja det är det, Damon. Här har vi massa ringar, men alla är för stora för mig. Så jag har ju bara plockat ut dem som passar mig egentligen. Så att de här känns ju inte typ så här jätteviktiga att ha kvar. Då kan ju någon annan skoja med dem, tänker jag. Kolla på det här, jag har gamla såhär näspiercingar, alltså såna här fake. Vänta, vi sätter i den. Ska jag ha näspiercing? Oh, det kittlas jättemycket när den bara ligger där. Vad säger ni? Näspiercing? Åh, nej tack. Det ska vi inte ha. Här var en guldben. Det är som om det är guld. Vi testar den då. Ser ut som ett jävla halsband. Det är Barbies typ. Kolla, guld. Nej tack. Vi skippar nog den känner jag. Så kul har vi det inte idag. Här är en massa pluppar till örhängen. Wow, oj oj oj, too much for me. Jag tänker att jag ska ha kvar alltså de silversmyckena som jag använder och de guldsmyckena. Alltså ifall jag vill ha tillbaka silver så har vi ju det liksom. Oh. Nej, jag vill skippa det. Alltså mycket så här gamla armband och sånt som jag inte använder. Varför slänger jag den i soporna? Kolla på det här, alltså jag har värsta typ så här som en vigselring typ. Har ni sett? Vänta, nu ska vi sätta den på rätt finger. Kolla på det här eller? Jag har fått den av en följare. Ska jag gå runt så här nu eller? Det här känns ändå rätt organiserat tycker jag, med så här silver och hängen. Så det här, oj, det blir inte skitsvårt tänker jag. Alltså kolla på det här. Alltså är jag
oj, en Daniel Wellington älskare eller ej. Men nu är jag typ så här organiserad här. Det känns ju fantastiskt bra, ska ni veta. Nej men hörni, kolla vad jag hittar. Varför ligger jag här? What? Alltså, ser ni på det här eller? Det här är från när jag vann stjärnhoppningen. Vad står det? Stockholm 2015. Jag sätter mig på den här. Alltså den här hade jag. Kolla på det här. Wow, det här ska vi spara. Det här är guldvärt. Alltså jag har ju kvar den tävlingsoutfiten jag hade också. Det är ju skitkul. Min rosett därifrån. Helt skrynklig också. Så står det Sweden International Horse Show. Alltså det är ju för härligt alltså. Vad har vi för skit här? Här har vi gamla glasögon. Alltså jag har ju inte haft glasögon. Men alltså det här är så här fake glasögon. De ska vi inte ha, de lägger vi där. Vad har vi mer? Vi har sådana vita. Alltså det var typ lite gulligt. Ska vi spara dem eller? Fast jag kommer ju aldrig använda dem. Kolla på det här, minns ni när det var så populärt? Åh hjälp, jag får panik. De är så stora by the way. Men alltså, inte härligt med ett gult synfält. Kolla på det här. Vad tycker ni eller? Ska jag köpa det här också? Här har vi en massa så här hårgrejer. Den här handsken dock, det är en sån här värmehandske. Så man inte bränner sig, det är bra att ha. Ja. Sådär. Nu ska vi ner i grottan här, tänkte jag precis säga. Men så är ju nästan inte fallet. Eller jo, fallet är typ så. Alltså jag har massa typ hudvårdsprodukter som har gått ut. Men som jag liksom bara inte pallat göra någonting med. Så att de har ju verkligen bara alltså legat här och ruttnat typ. Alltså jag har så mycket brun utan sol att gå igenom. Jag vet inte om jag pallar. Men den här lådan kan vi faktiskt ha. The Body Shop är mitt absoluta favoritmärke typ. Så jag har lite sådana produkter, så de är bra att ha. Jag har lite hårprodukter som... lite oljer. Den här är dock rätt äcklig, så den slänger vi. Här har vi någon liten olja. Den här kan jag ju ta med till Carl. Här har vi lite bomullspads, det är ju jättebra. Och sminkservetter och sånt. Jag vet inte vad det är för något. Overnight self tan wipe. Jag tänkte att man ska lägga en wipe över hela kroppen, eller? Den är rolig. Ännu mer The Body Shop. Här har vi en tom. De här ska vi slänga. Girl, jag blir dum. Här har vi lite mer hårprodukter. Aqua Kiss! Alltså det var min absoluta favorita Victoria's Secret. Sorry, favorita. Jag menar favorit Victoria's Secret. Men den här är ju så gammal att den är ju... Alltså man kommer ju typ få allergi av att lägga den på kroppen. Så jag tänker att vi skippar det. Vad är allt det här? Massa sådana hårprodukter som jag har fått. Ja! Den här! Jag minns inte att jag hade kvar den. Den här vill ju jag ha. Alltså jag hittar ju så mycket grejer. Det här är ju till min Foreo. Min laddare. Men den här, den har ju liksom ingen tryckgrej. Hur ska jag kunna nyttja den här nu i frågan? Så här gamla hand sanitizers. De här är från typ när jag gick i sexan. Så de slänger vi på en gång. Nu blev det plötsligt rent här i. Wow! Så nu lägger vi tillbaka resten av produkterna. Jag ska ju faktiskt till frisören nästa vecka. För jag ska göra en förändring med mitt hår. Jag är så trött på mitt hår. Så jag ska äntligen göra något åt det. Och ni får jättegärna ta och kommentera vad ni tror jag ska göra. Nej men hörni, nu får vi faktiskt ta och kika. Hjälp. Det här var ju inte så smidigt. Jag måste faktiskt ta och kika lite i den här lådan. Alltså jag har massa gamla brun utan solgrejer och sånt som ska bort. Alltså ni fattar inte. Alltså det är så utsmetat i den här lådan. Alltså det är så äckligt här i. För att det är massa så här som har läckt. Ripp. Girl, jag blir dum. Alltså. Nej. Kolla på det här. Det har läckt massa. Massa så här. För solen. Det var ju jättebra. Det ska vi ha kvar. Här är massa produkter från när jag hade löshår. De är ju bra att ha kvar. Om jag någonsin skulle sätta i lösor igen. Alltså jag har så mycket sådana produkter. Jag vet att jag är ännu mer i de lådorna där borta. Alltså jag har så mycket.
Jag måste torka av de här produkterna lite, för det här går ju liksom inte. Alltså, ser ni på det här eller? What? Alltså, usch! Ew! Nu måste vi ju få bort det här på något sätt. Jag vet inte om det kommer... Jo, men det går. Med lite kämparglöd. En skrubbhandske. Ja, ja, ja. Visst. Kör på den du. Men vad gör man? Så. Nej men wow, så fräscht. Det känns ju jättebra. Nu har jag rensat ut det. Okej, okay, nu så ska vi gräva lite i mina garderober. För det är mitt... Hur långa är de här? Där. Nu har vi mycket som ska ut. För jag vill in med annat. Alltså sånt här, jag använder inte heller. Jag har sett de här tröjorna tusentals gånger. Här är någon svart typ cropped tröja. Här är vi... De här har jag typ inte använt för att jag vet inte varför. Jag gillar tanken av off-shoulder. Men när det väl kommer till kritan så använder jag det inte. Grisrosa är inte min grej. Sådana här stickade tröjor från Chiquel. De har jag använt sönder så att de är ju ingen idé att kvar nu. Jag är tröttnat på dem jättemycket. Just det, den här är från Naked. Vad varmt det blev nu kände jag. Men jag vill ju testa den för jag vill se hur den ser ut. Jag tycker det är lite jobbigt med såna här tröjor för att jag föredrar gärna att ha BH. Den är svincool. Det gillar jag. Jag har även en sån här zebra. Den vill jag ju ta med till Karlskrona. Ja, det gör vi. Varför har jag typ tagit fram den på hela min garderob för att ta med? Den är lite stickig. Och jag klarar inte riktigt av det. Så då får någon annan sticka sig den. Okej, den kan vi ha kvar. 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 Den här är riktigt cool. Den har vi kvar. Stabil. Den här, den ger vi bort. Alltså mycket så här som jag bara har tröttnat på. Den har vi kvar. Den ger vi bort. Den har vi kvar, den har vi kvar, den har vi kvar, den har vi kvar. Den ger vi bort. Och den ger vi bort. Alltså, kommer ni ihåg de här eller? Jag börjar bli helt slut i huvudet. Så jag tänkte att jag ska avsluta nu. För nu har jag ändå fått ut ännu mer ur Alex Nine Drawers. Jag har tagit tag i den här garderoben som jag verkligen behövt göra skitlänge. Men jag bara inte har gjort. Så det känns jätteskönt att jag nu kan hänga in lite... Den här ska ut. Lite nya grejer här. Det tar ett litet tag att rensa. Och det får jag göra lite fler videos om helt enkelt. Jag hoppas att ni tycker att det är kul, för det tycker jag. Men det tar ju på krafterna att göra. Och jag har haft en väldigt jobbig vecka. Så att jag har tömt ut väldigt mycket energi. Men det känns jättebra att jag har fått gjort det här ändå idag. Ta gärna och gilla den här videon om ni tycker om mina rensarvideos. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!